Har vi noen koll på elektrisiteten? Michael Collins, show yourself. Hette han Michael Collins? Nej. Michael någonting. Michael Collins, can you feel the love in the air? Michael Collins. Don't Where give me a sign. Michael, please don't give me a sign. Don't where you are. Where aren't you, Michael? I'm not interested. I don't even care where you are right now, Michael. I'm looking away, you can show. Michael, I literally could not give a shit about where you are right now. Oh, EMF 2 här inne. Oh. Uppe. Fick vi lite ecto-shit. Tar du toilet pics? Oh, det är här. Take a dump. Oh, take a dump. Du håller på att ta toilet pics, din fucking perv. Thomas, det är noll här. Inte minus, men precis noll. Det är här ju. Michael Collins, take a dump. Michael Collins, leave a big piece of shit if you're here. Take a fat dump in the toilet if you're with us. Give us a smell. Give us a smell, Michael. Oh shit! Jag hade spooky noises. Oh shit. Spooky noises här inne. Spooky noises. Jag går och kollar, goddammit. Michael Collins. Och EMF 4. På shittern. Show yourself shitting. Give us a sign. Ah, minus. Shit yourself. Freezing confirmed. Show yourself. Michael Brown, goddammit. Nära nog. Michael. Han är inne på the shitterna. Yeah, han sitter skit alltså. Yeah. Han lämnat några fingerprints på toaletten, tror du den tror ni? Ja, på toalettpappret. Kolla toalettpappret. Han kanske har torkat. Ja, det... Michael Collins. Michael Collins, are you shitting? Fucking Michael Brown, guys. Michael Collins, are you shitting me right now? Michael Brown. Michael Brown on the shitter. Michael Brown on the shitter. Oh my god. Michael Brown, are you here? Michael Brown, do your signature move. Oh no! Do you know? Oh shit! Oh, någon dör! Jag fick en bild! Och bajsmonster! Han ville spela mest! Han dog till bajsmonster! Le prank! Le shit! What? Nice. Alltså jag säger det. Åh, de är fast där inne! Det stängde sagt på dem. Spring. Ja, man. Nice. Speedrun alltså. Har han blåst ut ljuset The också story kanske? Story of Michael Shitface. Men där, vilka har vi? Vi har fingerprint. Men det är ah, shit. Alltså. Var det du som fick dem? Jag tog en av dem. Jag tog två på honom i shitten. Big. En på toaletten också. En av dem. Oh! Oh no. 9-11. 2.0. Då kör vi.